Du alltså. Bloggamers som kollar på Matemum Vods, välkomna till Inside. Det här är från en livestream som jag haft på min YouTube-kanal och på min Twitch-kanal där jag heter Matemum på båda ställena. Och vi spelar igenom hela Playdeads Inside. Vi spelade ju Limbo på huvudkanalen för inte så länge sedan. Och nu känner jag att jag vill spela Inside också igen. Det var 7 år sedan jag spelade det här spelet. När jag kollade på Steam så såg jag att jag inte hade spelat det här sedan mars 2017. Det blir 7 år. Ja, det blir 7 år. Det är för fan mars nu. Men för er som aldrig har sett Inside så ska jag förklara för er varför det här är ett så jävla bra spel. Okej? Okay? Det är väldigt bra game design för att det är så simpelt. Om jag bara snabbt går in här i settings och kollar controller. De här kontrollerna finns. Move, grab och jump. Move, grab och jump. Det är inget annat. Och man får ingen tutorial, det bara börjar direkt. Bara kör, du behöver inte läsa någonting. Du behöver inte liksom gå in på Minecraft Wiki för att förstå hur du gör ett grusblock. Det är bara, allting bara kör. Det har lite samma vibe som Inside. Man springer liksom från vänster till höger och allt sånt. Och det är läskiga saker som händer. Och man får tolka storyn lite hur man vill. Det finns liksom inget rätt och fel här riktigt. Nej, det. Det här kommer ut på Matemum Vods, jajamän. Så det kanske är någon som sitter och kollar på det här just nu. Samma vibe som Limbo, förlåt. Ibland så pratar jag och tänker inte. Why do you guys have a mask? Can we chillax? Okej. Okay. Så nu kommer vi lära oss här att det är folk som är ute efter oss. Kan jag smyga här, eller? Jag vet liksom inte, var kommer jag ifrån? Den här jävla Jöns. Var kommer Jöns ifrån? Var ska Jöns? Och varför? Jag spelar med min egna kontroll just nu. Jag vet inte om ni kan se det. Men det står God Gamer. Längst ner. Så God Gamer Control. Så best control. Nu ska vi se då. Nu ska vi få använda vår andra knapp. The grab. Jöns kommer från Jönköping. Det är faktiskt sant. Now we see dogs. Dogs are not our friends. Nej, sniffar den hitåt nu eller? I am already getting their voice. Ner här. Så. Och mitt mål för den här genomspelningen av Inside är att jag inte ska dö en enda gång. Kan jag dra den här eller? Så jag vill nog hoppa över och putta den tror jag. Det är typ som Little Nightmares. Alla de här spelen har samma vibe. Little Nightmares, Inside och Limbo. Jag tycker att det är samma vibe på de här spelen. Det är något creepy som händer. Det är lite pussel. Om man går från vänster till höger. Pretty much. Going down. In the water. You don't see me. Oh, you see me? We have dog. Brum, brum, brum. Oh, we gotta run. No, no, no. Varför var den där hunden så snabb för? Oh, jag trodde att jag skulle dö, men jag överlevde. Jävla skithund. Oh. Okej. Okay. Tack så mycket, Elise. Jag har växt skägg. Jag växte själv. Tack så mycket, Torelski, för 16 månader. Vad har du att säga då? Nu kommer det komma hundar igen, känns det som. Ja, eller hur? Är det någon som i chatten som sett det första gången jag spelade igenom det här på huvudkanalen? What is going on? No! Don't see me! I'll be running! Nej, jag ska backa! Oh. Du trodde att du kunde få lösa på mig med din ficklampa, men jag har hittat ett hål! Jag gillade verkligen det senaste Spider-Man-spelet. Så det var någon som undrade vilket som var mitt favorit Spider-Man-spel. Oh shit, wait. What is going on here?
Are we running? No! No! Run! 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 Jump! Run! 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 No! Keep on running! Ah! Oh, nej! Oh. Well, det var den Deathless Run. God damn it. Tack så mycket Johan L som har bestämt sig för att bli member på YouTube. Om du vill gå med i Discord-servern så är det discord.gg/banankakor. Gå med där så kan du se YouTube-videos innan de släpps för alla andra. Hopp. Alltså, vadå? Ska jag liksom vänta här eller vad? Nej! Don't shoot! Ah, jag halkade! I'm dead! Piss också! Åh! Varför vill de döda mig för? Ja, det är kul att jag läser i chatten, men det är då jag dör. Helvete. Så, men varför liksom hinner inte den killen ifatt mig här nu, undrar jag. Nu kommer han! I got it on! Akta grenen! You can't shoot me! Run! Bzz. Varför följer de inte F? Ah! Aj, som fasan! Run! Det kommer hundar nu med... Åh, oh, jävlar vad det kommer hundar! Don't fall on the thing! Just jump! Just jump! Ah! Oh my god! Ah. Hur fan simmar man uppåt? Tack. Jag höll på att drunkna med. Du har nya Kratos-skägget, jajamän. Hello Torpa, how you doing? Har vi någon mod i chatten, Badanka eller något? Eller Torpa som kan säga hur... hur ljudnivån är? Eller var det jättehögt där när de sköt och grejer, eller? För sådana fall kan jag sänka. Alltså, McVoid, kan du om det finns hemligheter i det här spelet med, eller? Jag visste inte ens om att det finns hemligheter. No secret. Åh, oh, vänta. Är det i vattnet, eller? Oh, there's a freaking cable here. Wait, upp och hoppa. Eller är det secret om man drunknar? Jag tror det är här. Åh, oh, jag har aldrig sett det här! Jag tror inte jag simmade hit i min förra playthrough. What the fuck? Ja, oh, det är en boll! Där. Där är boll. Som en boll kommer jag tillbaka till dig, gummiboll. Okej, okay, då... Oh. Jag visste inte ens om att det fanns liksom såna här secrets i det här spelet. Jag trodde det var straightforward. Oh. What do I do with this? Is this some kind of bomb? What? Jag fick en ny achievement. Eller, ja. Vad fan nu heter på Steam. Det är bra. Det är gött att vi har McVoid i chatten här då. För McVoid hjälpte mig genom Little Nightmares 2 när vi spelade där sist. Och hjälpte mig att hitta många hemligheter. Så det känns bra. Nej, det har fan inte hänt någonting, Sessua. Okej, så nu ska vi nog dyka här, tror jag. Jag vet att Ebba har namnsdag idag. Han fick en namnsdagspresent. Okej, bra. De har inte en chans. You don't see me. I'm out here swimming. Swimming. What we got? Schwein. Det är några jävla svin här. Tre stycken gloten ligger här och solar på stranden. Vad i helvete. Lowkey tror att det ska komma någon och köra över mig här. But it didn't. Ha! Oj. Vad fan. Det lät som om man bröt ankeln för fan. Okay. Varför minns jag inte de här dumma sakerna?
Det där känns som något som jag skulle kunna göra. Försöka liksom hoppa över en grind och så öppnas den och försvinner bakom benen. Secret? How? Det kan inte vara en sekret här. Om du tar alla secrets så får du en hemlig ending. What? Men McVoy är väldigt bra på det här med att kunna secrets. Men sen så vet jag inte var de är. Ja, Kasper... Hammar. Brun. Brun eller brun? Okej, det är ingenting här. En brun, okej. Jag håller koll på det. Bra, McVoy. Du får ropa secret och sen någonting som jag kan tolka det med. Precis som nu. Secret, brun. Secret underwater. I en brun. En brun. Varför är allting... Det är bara grått här ändå. Alltså. Vänta, jag får inte missa nu här. Om det är en brun... Varför skulle det vara en brun i majsfältet? Det måste ju vara förbi majsfältet. Eller vad är det här? Oh, it's the chickens! I remember. We have chickens. They follow me. Because they love me. They're pretty cute. In the field? Are you shitting me? Fick han en namnsdagspresent. Han fick en prasselbok. Det var Anna som köpte den. En prasselbok så här. Det står typ, ah, det här är en ko. Moo moo. Och så kunde man känna på den och så prasslar den. Och så känns det som päls. Det finns ingen brunn här. Eller vad är det här? Åh, oh, oh, du att. Det där är inte helt lätt att se. Ja, what the? What? Nej, du skojar. Det där hade jag aldrig sett, alltså. Kan jag göra någonting med den här, eller? I put my right hand left. I put my right hand up. I put my right hand right. And you shake it all about. But it's my left hand, so I was wrong all along. Titta. Det där är foreshadowing. Så det, de här, jag minns inte de här bollarna, alltså. I do not remember the balls. Åh, nej, nu kommer det ta 8 timmar för mig att klara det här spelet för att jag ska ha alla secrets. Jag visste inte att det var en grej ens. Jag vill svara, det är någon jävla fotografbunker där. Där nere får du den hemliga ändingen. Ha? Oliver, man blir medlem genom att klicka på bli medlem. Eller klicka på länken i beskrivningen där det står bli medlem. Så får jag med mig alla de här. Oh, we have more swines. More glutens here. Det ska stå bli medlem under streamen. Om ni undrar hur man blir medlem. Eller ska man skriva utropstecken medlem på YouTube så... Eller om det är utropstecken member kanske till och med. Yep. Titta, Alvar the King lyckades. Tack så mycket Alvar the King som blir member på YouTube-kanalen. Gå gärna med i Discord-servern och koppla in YouTube till Discord så... Kan du se YouTube-videos innan de släpps för allmänheten? What is he? What the fucking? Åh, oh, jag måste dra igång den här. Får den? Funkar den? It's working! Haha, we have power! Spruta ner den där! Nähä? Är den inte tillräckligt snabb, eller? More power! Jag kan inte ta tag i den här igen. Aww. Why? Ska jag öppna för kycklingarna, kanske? Ja, det kostar att bli medlem, ja. Can I open this? Hello. I'm letting in the little chicks. Det känns som att de kanske vill ha fröna. Go for the... Oh, oh, nej!
No, this is a bad. I know what to do. Här borta. Det finns inget farligt här borta. Ah, vänta. Kan man ha den här igång bara? Nej, kan man inte. Oj. Okej. Häng med hit bort. Jag ska visa er en sak här borta. Har ni sett att det är liksom... Det vägnar här. Kolla, man kan ta en dusch. Man kan ta en dusch. Stå här. Hörrni, ta en dusch. Var lite sköna, ta en dusch. Express! Nice. Ja, de överlever det där. Så man gör chicken nuggets. Ja, nu lämnar vi dem också. Jag tyckte inte om dem, men de var jävligt irriterande. De lät som mitt tinnitus. Så jag hörde dem aldrig. Now we up here. Wait. Alltså, okej. Okay. Nu känns det som att så här. Här är en secret. För att det är en jävla kabel som går här. Men jag kan ju inte gå mot mig själv. Eller bort från mig själv. Kan bara gå vänster eller höger. Avsnitt 2 på Minecraft skulle jag tänka mig kommer ut nästa vecka. Jag ska redigera mycket imorgon. Jag kommer att äta äpple. All right, let's go. Okay. Ska jag hoppa ner i svinen? Ja, Demon King Gaming, det gör den. Åh, jag missade nästan. Oj, det ramlade ner den. Åh! Oh! De har maggot! Är det någonting in där? Det ser ut som att... Kan jag flytta? Oh! Bror, du och jag. När hela världen brinner. Jag har tagit alla stickers och går ner i två hemliga. Alltså jag måste spela om då. Right. Lycka till Pingu. Oh wow. You fucking swines. Det här tror jag är sekret. Jag tror inte man ska hit. Det ska bli sekret här. Kan jag svinga mig? Jag såg ju kabeln. Är det alltså kablarna som man ska följa för att hitta sekret? Hur kan jag... Nej. Hur kan jag inte ha märkt... Hur kan jag inte ha sett det första gången jag spelade? Ja, Linsan. Det kommer ut på min andra kanal. Martin Boom Vods. Det har kommit ut till exempel ett extra avsnitt av Minecraft. Och det har kommit ut när vi spelade Little Nightmares 2. Det har kommit ut när vi spelade Poppy Playtime Chapter 3. Och det här kommer komma ut där också. They never made it to the market. Bra. Nu kan jag säga parkour roll. Det lärde jag mig när man testade parkour när man var 8 år gammal. Att bara du gör en kullerbytta efteråt så är det lugnt. Det är inte riktigt så det funkar. Om du ändå hoppar från 3 meter och landar liksom så här med fötterna. Så hjälper det inte om du gör en kullerbytta efter 5 sekunder. I learned that the hard way. Now I'm legally dead. Jävlar vad det är mask här. Oh, I can climb. Very nice. Hopp. Don't fall down. Oh, den där sitter på helt fel ställe. I don't like this. I don't like the maggots. Oh no! You're alive! You! Du tror att du kunde knocka mig, men det kunde du inte. Kom hit då. You! Wow. Så jävla juked. Försök ta mig då. Nej. Är du död eller kommer du tillbaka? Jag chillar lite. Stick härifrån. Stick och brinn. Det känns som att jag ska göra någonting här. Jag tror att jag ska upp på den där. Kan man hoppa när man är på den där eller? Jag kan inte hoppa då. Eller? Måste jag knocka dig eller något? Vänta. Vill du bli grillad? Är det en grej? Kan du komma hit liksom? Ägd. Wait. Åh, jag måste dra ut den där så... vad äckligt. Var du tvungen att sitta där? Now you're good and now I can move you. Äckligt.
Jag tror till och med att spelet finns på alltså mobil. Så många spelare där. Tack så mycket Pandis för 24 månader, 2 år på Twitch. Thank you very much. Just det. I remember this. We can styra these guys. Och du är för svag för att lyfta själv, men det var en till Janne där uppe. Okej, 2 Jannar borde du kunna lyfta här. Eller? Wait. Om de håller, och så kan 4 Jannar lyfta. Gött mos. Let's go. Vad gör den här då? Push this. No, I move this. Aha! Thank you for making a way. Nu kommer jag loss då. Slopp. Thank you. Bye bye. How are you doing, Pandis? Välkommen hit. Okej, kan jag hoppa ner här? Okej, håll utkik efter gula kablar. För det är indikationer på att det finns saker. Okej? Okay? What is this? Can I open this? Schlong. Bom. Ja, man kan köra. Jag spelar på PC just nu, Noel. Det finns på Steam. Men som sagt, det finns också på... Jag tror det finns på både iOS och Android. Jag kommer vara på Dreamhack. Jajamän. Oh, we have a pretty line over here. People waiting in line. What is this? Sweden? Sweden people waiting at the bus stop. But that's not a bus, that's a truck. It's the Euro Truck Simulation. Okay, vi har en vagn. How does that working? Kan jag få ner den hela vägen då? Kommer jag... Will I reach? I did reach. Om man kör Australian. Ja, jag har funderat på det också. Skulle vilja spela det. Och sen att Iris och Stina, mina 2 katter, är med. Ska vi se hur de reagerar. Aha! Vänta, är det... Is it the chicks again? Chicken? Nuggets? Hello! Nej, det var fåglar. Det är inte samma sak. Ja, video kommer släppas på YouTube på Matti Mumvods. Det är ett bankvalv där. Eller kassaskåp kanske det heter. How will I make that one go down? I know. I climbed this ladder over here. I climbed it all the way up here. This is a byggnadsställning. They are very not cheap to have at your house. And renting. Uppmana inte till spam, Noel. Jag tänker inte sjunga Samir och Viktors låt. Ingen borde sjunga den. Inte ens min bror och jag. Gunilla är mitt favoritmelobidrag. Ja, Elis, jag är live både på Twitch och YouTube. Hur fan ska jag få det här att funka? Ja, vänta, jag vet. Jag vet inte. Funkar det här? Det kanske... Kommer jag nå dit, är frågan. Yes, I will. Och hit då. I'm smart. Oh no. Ah! Dålig timing att jag sa jag är smart. Jag måste putta och få den att börja ramla. Och sen springa fort som attan. Run. God damn it. Det här som skulle vara death, det här är deathless run. Okej, jag kan fortfarande få den här runen deathless. Det enda jag behöver göra är att göra snygga saker, för då kan jag ta minus, kolla här. Så jag kan
få jag kan få färre dödar. You know? Nu ska vi hoppa ner här tror jag. Hello? Oh, we have a cable! Den har jag redan tagit. Den här sekreten har jag redan tagit. Ingen behöver skrika. Eller McVoy hade redan börjat skrika. Men du, jag är ungefär 7 år före dig. Jag är ingen cirkusapa så jag tänker inte göra allting som ni säger. Jag kan inte sjunga alla låtar för Melodifestivalen för det är inga låtar som är bra. Förutom Gunillas låt. La la la, la la Gunilla, la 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 Gunilla. Jag ska stänga här. Så vi måste få rätt timing på de här liksom. Oh wait, de går åt fel håll. How will I make, wait, go all the way over here. And then we can do. Sextio tvo, sexa, tvar. Fit jag bingo. Varing a jagin. Kappa. Yes, fiskarna, du fick bingo. Nej, du fick ingen bingo. Men tack så mycket för 62 månader. Hur är läget med det? Hej! Har du haft en trevlig lillördag än så länge? Spelet heter Inside, Arvid. Jag tror Ebbe tänker att vilken jävla idiot, varför är han så skäggig för? Ungefär som 90% av mina YouTube-kommentarer. Gött, fiskarna. Käkar du något gott, eller? Fiskar, eller? Vilken fisk är din favorit? Fisk, fiskarna? Eller är det liksom... Är det alla fiskarna? Var ska jag hoppa? Det är en gul kabel! Jag ska hoppa ner åt vänsters. Extra kanalen heter Matimum Vods. Nästa avsnitt i Minecraft kommer... Ah, jag har redan tagit den här diskokulan. Det är inget kul att inte hitta diskokulor. Nästa avsnitt av Minecraft är 95% inspelat och 0% redigerat. Och jag ska sätta mig och redigera den imorgon. Men allting... 95% inspelat och 100% fixat med timelapses och cinematiska effekter och sådana saker. Så det ska bli kul att bara sätta sig och redigera den faktiskt. Kommer den här och vippa eller? Varför borde jag börja med mina videos med mitt gamla intro? Det hade varit jätteirriterande. Aha! Ah! Ah! Häpp! Det här är verkligen limbo. Nu... Jag blandar ihop dem. Jag tänkte säga att det är inside vibe och det hade inte varit så konstigt eftersom att det här spelet är inside. Jag tänkte säga att det är limbo vibe här när man är uppe bland taken. Det kan inte... Är det 100 secrets? Det kan inte vara så många. Man ska lösa pussel och inte dö i det här spelet. Precis. Lyssna på äggsäck här. Som att det inte är tillräckligt irriterande att kolla på... Matimum. Ska man behöva lyssna på att han skriker också. It's a rat. And a ladder. Har vi någonting här då? Nope. Nej Bobby, det här är... Bobby är... Det här är inte en riktig live. Jag bara sa Bobby är nu. Live. Varför, vart ska de som går där uppe förresten? Vad gör den här? Oh. Och man såg att han inte mådde bra av den när han var i lyset. Bzz, bzz, bzz. Men varför måste jag ha den igång då? Jag kanske behöver power till något. Eller något. Ah, fuck! Jag var för tidig. Ja. Jag skulle göra snygga saker så jag kunde få ta bort deaths. What is this? Jag lovar att jag dör på samma sätt som jag gjorde för 7 år sedan också. Ibland är jag lite för hetsig liksom. Lite för het på gröten. Bam, bam, bam. What?
Oh, I'm brainless. I'm stupid. I'm brainless and I'm stupid. I need to open the door before I go. Jaha. Det var den chansen att få deathless. Jesus. Det vet jag inte. En sak i taget, Ice Fox. Jag vet inte vad spelet kostar. Jag köpte det för 7 år sedan. Så inflation och... ja. Världsekonomin står i lågor och sådana grejer, vet du. All right, vänta. Nej, fan. Det kommer en liten basgång. Run! Och sen... Bism. Push the bottom, push the bottom. Okej, det är lugnt. Jag hoppas du ska äta något gott, Elinator. Jag äter apel just nu. Jag gjorde en currypasta innan jag kom hit. Vad gott. Vänta. Jag skulle bara se så att det inte var någon jävla gul kabel. Nej. Oh no. I exchanged. Just be one of them. One of us. Sluta ha så mycket koll på mig. Stop! Walking. Sluta kolla på mig. Jag är ju som alla andra. Är lite sen på starten. Åh nej. Åh, jag måste tajma det här. Oh no. Okej, så inne i den så ska man liksom hoppa. Åh, vad snyggt tajmat. Men vad är det här för folk som har masker på sig då? Liksom, ska vi liksom bli betjänter eller någonting här? What is this? Exactly. Varför är alla så här? Det är inte så att alla har en mask. Eller... Jag tänkte säga att alla har en mask på sig. Men jag menar... Som den här grisen hade ju en mask i sig. Men det har väl inte de här? Nej! Fuck! Jag glömde kolla vad de gjorde! God damn it! Jag blev inte minus en death där i alla fall. Nej, hur måste jag göra om allt eller? Nej, men peace. Jag fokuserade för mycket på allting runt omkring. Och glömde bort vad jag skulle göra. Jag måste fokusera här nu. Jag tror inte jag ska hoppa. Det var ju lite otydligt där. Jag står liksom på linjen. Okej. Det är att vända sig på. Kom ihåg det nu. Ska jag flip around. I did it. I'm smart as these people. Come in. We can do it. Vart är vi på väg då? When can I escape? Oh no. There's dog! Den där hunden kommer veta att jag inte är något att ha. Run! Screw you! Freak!
fucking dog. Aj. Aj. Varför är hundar smartare än mig? Mattias, för dig kanske det tar 4 timmar. Okej. Okay. Åh nej. Åh nej. How am I supposed to do this? I could do on pizza eller burger emer. Okej, jag måste vara smart här. Run, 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 run! Okej. Okay. Vad sa vi? Jag tror jag tycker om burgare mer faktiskt. Exakt, GS Cap. Jag mår bra, geten. Hur mår du? Tack så mycket för 100 bits mackan. Hörs! Hörs! Oh, pannkakor. Våfflor är jävligt gott med. Det är lika bra. Jag kan inte välja mellan pannkakor och våfflor. Det är bra fråga, Märly Boll. Man vet knappt själv liksom. Man får tolka det lite hur man själv vill. Det finns liksom ingen utskriven story. Inte som jag vet i alla fall. Wait, how am I supposed to do this? Now I can't reach that shit. Ah, but I can if I move. All right, I got it. I got it. We got this. Backar hit, då kan vi hoppa upp dit sen. Jag kommer nog inte spela Lethal Company knappt, kanske live, men inte med någon annan än de som jag spelar med. Det är bra, Kasper, tack som frågar. Let's go. Ja, det är fan jävligt roligt. Det var länge sedan. Vi har ju liksom preppat Lethal Company så att vi ska kunna spela på svårare planeter nu. Vi spelade lite efter senaste videon gjorde på Lethal Company för att tjäna ihop massa pengar. För vi har bara dött annars, så vi har aldrig kunnat köpa en resa till en svårare planet. Yes, lille fuffens. Jag är som kallad far. Vänta, hur ska jag göra det här? Oh, wait, jag tror jag vet. Eller va? I'm gonna do this. You jump here. You... There's another dude! Wait, blir det här tvärtom nu eller? Nej, det blir fortfarande åt rätt håll. Gå hit. Och då kan du hoppa upp här. Gå dit. Och bang. Och sen kan du ta loss. Ah! Fan! Damn it! Why can't I think? Why am I dumb? Why am I so dumb? God damn it! Upp här. Jag måste tänka med min brain. Ja, den ska ju stå på den här sidan såklart. För där har jag ju en plattform att stå på. Så den här jannen hoppar upp här. Nu lossar vi. Bang. Och sen så hoppar jag upp och så styr jag honom igen. God damn it! När jag inte spelar in video på YouTube så umgås jag med min familj. Och mina katter. Och redigerar YouTube-videos. Eller fixar med någonting annat som har med YouTube att göra. En ganska liten del som jag spelar in faktiskt. Can I drop down here? Vänta, jag tror att jag måste flytta den här lite längre hitåt. För om jag skulle ha släppt där, I would have died. Så här typ. Jag har testat Phasmo och jag tycker inte att det är kul. Jag saknar någonting. Det är lite för mycket så här. Jag måste try harder nu för att få det här spöket. Whoop. Down in the water we go.
Hope I don't die here though. Min son heter Ebbe. Han har namnsdag idag. Så säg grattis för fan. Annars så är ni hjärtlösa. Svin. Oh. Jag äter... Jag tror jag gillar popcorn mer än chips. Jag äter mycket, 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 mycket mer popcorn än vad jag äter chips. Wait, how the hell am I gonna go up here? Åh, oh, någon kommer drunkna här. Åh, oh, bring! How am I gonna get up? Okej, okay, kan jag hoppa upp här eller? Nej, jag måste ha något. Åh, oh, jävlar, jag visste inte att design var i chatten. Jag menar, chips såklart. Eller lätt saltad, 3 gånger lök, sour cream and onion, havssalt. Alla olika. Brynt smör och chili. Jag älskar alla chips. Nej, inte brunt smör. Brynt smör. Ja, det, vilken tur att du var här, design, och kunde rätta mig. Jag skulle någonsin säga att popcorn som liksom är ändå ganska jättegott skulle vara godare än chips som kan vara ganska också inte så gott ibland om det är fel smak och det blir för mycket. Det skulle jag aldrig säga. Om jag skulle säga att det är mycket jobb med katter... I början är det mycket jobb med katter. Och det kan vara, eller det är verkligen en gamble. Du kan ju få en katt som är skitjobbig. Men vi har 2 ganska lugna katter. Förutom i natt. Eller jo, det var lugna katter, men det är mars nu. Och mars är något speciellt för katter. Så jag tror att de håller på att bli lite galna här nu i mars. Iris kom och väckte mig 2 gånger. När jag ligger på rygg och sover så ställer hon sig och tittar på mig. Och sen tvångsgosar med mig, rakt ner i skägget med sitt huvud bara. Och så spinner de jättehögt så man inte kan sova. Det är jättemysigt, men det räcker med en gång. Hej Polski, är Polski här? I love you. You very good. Och sen Stina, hon kommer att gosa 5 gånger om natten och sen så vill hon ligga bredvid och sen så ja, och väcker mig, men det är gosigt. How the hell are you doing, Polski? You doing good? Wow. I drained that shit. What am I doing with the water? I'm not doing good. It's gonna go up. Oh, there's some shit going on here. Fanns inte det här också i Limbo eller? Jävla pussel med vatten hit och dit. Det blir ingen Minecraft idag. Thank you, Bedank. Gött att höra, Polski. Kul att se dig här. Hoppas att du har... Wait, what? Hoppas att du har det bra. Förlåt, min hjärna kan bara hantera en sak i taget just nu. Kan man liksom pussla... Hur funkar pussel? Jag är ju... Vänta, nej. Så fort jag klickar på den här jävla knappjäveln stängs ju den dörren. Stängs den. Det är 2 knappar! Men det är ju inget vatten där. How does this freaking help me? Vad händer om jag klickar här då? Oh, wait, what? Kan jag inte bara simma då och trycka på knappen och komma upp dit jag ska? Jag kör då. Fuck! Jo, jag träffade! Skynda! Upp! Yeah! Så jävla sämst vattnet är då. Men varför öppnar jag då luckan där uppe? Grattis på födelsedagen, Jonkan. Oh, fick nästan över mig.
Ja, jag är både på YouTube och Twitch nu. Det fungerar ganska bra tycker jag. Men det var ett helvete att sätta upp så att man skulle få alerts och allt jävla skit att funka som det skulle. Nu har jag det manuellt. Fuck Stream Elements och fuck freaking Streamlabs. Alla mina alerts går via OBS nu, vet du. Så fort någon prenumererar eller blir member eller någonting så aktiveras sources på YouTube. Eller på OBS menar jag. Vänta, hur fan ska jag göra det här? Why do I wanna be on top of this shit? Is the question of asking. Oh, because I want it over there, my dumb. My dumb. I'm dumb. Bottinboom funkar ju på Twitch, men på YouTube kör vi Nightbot. Den behöver tweakas lite. Finns en nyckel i vattnet? Ja. Nyckel. Nu känns det som att någon luras här. Varför öppnade jag? Okej, varför öppnade jag? Vad var syftet med den då? Bro missed the key. Vadå key? Finns det? Ja, oh, ditt... Alltså, luras ni eller? Ja, exakt så design. Det, vadå sekret? Fan, det var då nyckel? Fy fan, ni vet precis hur ni ska lura mig att gå tillbaka. Är det någonting här borta eller? Det finns inget... Vadå nyckel? Det finns en nyckel i vattnet. Vilket vatten? Jag vet vilket vatten, men var? Det borde ju vara någonstans. Jag ser bara en cykel i vattnet. Finns ingen nyckel i vattnet. Fy fan. Okej. Okay. Jag litar bara på McVoid. Är McVoid kvar i chatten eller? För att få dekaler så måste man prenumerera eller bli member. Jag kan inte bara ge dekaler. Även om jag hade velat så hade jag inte kunnat. Åh, en skutt! Brusk! Okej, det här är timing som gäller. Ner med de här! Släpp! Släpp! Ha, vem var det? Hey, tack så mycket Eggsex som giftade I am Malibu. Ha, välkommen I am Malibu. Tack så mycket, äggsäck. Faster. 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 Släpp. Where is McVoid when you need him? Men när världen behövde honom som mest försvann han. 100 år senare hittar jag och min bror en annan McVoid. McDonalds. Run! Hopp! Är det någon som har sett? Är det någon som har sett Avatar luftbändaren på Netflix eller? Den här nya som de gjorde. Vilket jag inte förstår varför de gjorde. Det kan ju omöjligt vara så bra som den tecknade. Oh shit, there's... Why are you... Jag måste öppna den här, förstår du. Open. Det känns som att det är sekret på andra sidan. Jag skulle ha gått dit va? Var det sekret där eller? God damn it. Är den bra eller? Jag undrar om det var en sekret där. Vad händer om jag loadar? Oh, där kan man se hur långt jag har kommit, eller? Wait. Aha! Okej. Okay. Då så. Jag måste kolla om det var en sekret. Du. Alltså
Alltså, jag förstår det ur ett business, ur en business-synpunkt. Så är det ju att så här, ah, det finns någon som inte har sett den här serien, vi gör, eller den här filmen, vi gör om den så att alla får se den och vi tjänar pengar på att folk ser det på bio eller ja, sådär. Men just, jag kan inte tänka mig att den här serien funkar som live action. De försökte ju göra en film för länge sedan och den floppade ju totalt. Och det, alltså halva serien, alltså av, med Aang och sen också Legend of Korra, är ju att de har ju så mycket ansiktsuttryck som går att göra tecknat som inte går att göra i verkliga livet. Liksom. Tack så mycket Fetisen 8 för 20 kronor. Tack. Wait. Har kollat på din kanal i 7 on you. Då har du sett det här för 7 år sedan då, eller? Tack så mycket. Wait, going back. Sån här. Schwang. Go. Så måste vi chillaxa lite här. Okej, så nu vill vi alltså se om det är någon secret här borta. Jag är inte säker på att det är det. Nej. Hur långt går den här då? Nej, den går ju bara hit. Det var ingen secret här! I have been fooled, I have been bamboozled, and I do not enjoy it. Det var inget där. Jag funderade faktiskt på att jag skulle köra om Unravel så att jag sen kan äntligen spela Unravel 2. Oh. Måste man ha en vän då? Ja. Har jag han den här gloten som jag har en podcast med? Han kanske skulle vilja spela det. Nästa Minecraft-video kommer nog nästa vecka skulle jag tro. När den är färdigredigerad. Det kommer när den kommer. Det ska bli mitt nya svar. Det kommer när den kommer. Kommer den är färdig. Jag har inte kollat på serien. Jag undrar liksom om det var någon som har kollat på den som tyckte att den var bra. Liksom. Eller var den som förväntat? Okay, we have some dogs over there. Why do they want to kill me? Oh. Where are you going? Where did he go? Har vi någonting spännande här nere? Ser inte ut som det. Hello Elin, how are you doing? Oh, it's a freaking dog! Hur fan ska jag... What? No! Oh, it can't dive! It can't dive, but that I can. It can dive! But only... Whoa! Oh... I need to be Speedy Gonzales over here. But what? What the f... Hello? Vart ska jag då? Run! Haha! You are... Haha! No! Boo! Run! Okay. Oh shit! Oh shit! Bort med plank! Upp på det där! Brrrrup! Upp! Hoppa! Haha! Stupid dogs can't even understand how things work. Kom hit då. Go! Stress! Bah! Run! Varför var de snabbare tillbaka åt det här hållet? Kommer du inte DH, Elin? Jag har ju missat dig varje gång. Go! En till!
Det är typ som Little Nightmares det här spelet, jajamän. Wow! Ah! Come over here, come over here. And I go here. Komsi, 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 komsi. Hopp! Okej, nu borde jag kunna ta mig igenom. Smack! Aha! Just det. Tror inte att ni kan komma hit, för jag har lagt en byrålåda där. Nästan varje, Erin. Yo, devil, how are you doing? Då, ah! Förhoppningsvis bättre än vad han gör. Det finns en person i den här världen som kan misslyckas att gå ner för stegar, och det är jag. Fan, Elinator, är du Josefs alt-account eller? Är det gloten? Den Hasse där. A boat! The boat! Wait, wait, wait. I got a chill in the shadows, I think. Jag ska sno den där ur båten. It's gonna be mine. Jag vinner! Jag har inte dött den enda gången, det är väl. But wait. They can see me. No, they have their back turns! This is my boat! It's my yellow submarine. Yep. Bzzm, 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 bzzm. Look at me. Look at me, mom. I'm driving a submarine. Driving in a submarine. Hur går den låten? Yellow sub. In a yellow submarine. Nej, är det den låten? Hur fan går den? Whoop. Du. Jag vet inte hur jag känner om att jag kör en ubåt med en sån här kontroll. Men det verkar ju funka. If it works, it works. Vad är det värsta som kan hända? Kan man inte typ... Ja, det öppnades. Det känns som att jag trodde man kunde boosta med den här eller någonting. Jag trodde man skulle boosta med den här. Nej. Ah, vi ska gå down. How? Ja! Boom! I got it! Wow. Man får bara hoppas att liksom inte batteriet tar slut i handkontrollen när man kör en sån här ubåt. Jävlar vad djupt vatten det är då. Ja, visst, det känns sekretigt här. Jag tycker det känns sekretigt. Så jag ska ta en liten kik. Jag har inget favoritsnack och dricka till Mello. För jag har inget... Det finns ingenting som du kan koppla ordet favorit med och mig och Melodifestivalen. Okej? Okay? Det finns mycket saker som är bra här i världen, men Melodifestivalen är inte en av dem. Mitt bästa snack till Melodifestivalen är att inte behöva se Melodifestivalen. Jag har alltid varit grottmänniska. Viglo, när alla andra utvecklades till Homo sapiens så stannade jag kvar som neandertalare. Jag tror att vi ska ta oss igenom här. Åh, oh, hej! Varför blinkar det rött? Ah, så är det lugnt. Lite varningslampor i en ubåt har väl ingen tagit skada av. Vad har vi här då? Kan man gå ner här? Nej, kunde man inte. Jävlar. Vill du att jag ska bli Gandalf Torelsk, eller? Oh, vänta. Är det en spricka där, eller vad är det där? Det ser konstigt ut här.
Vad är det på väggen? Ser ni skuggan? Det kanske inte var något. Eller? Nej, det är bara smuts tror jag. Jag åt currypasta till mat idag. Currypasta med paprika och spenat och zucchini. Det är väldigt gott. Aha! Det känns som att det finns verkligen möjlighet för mig att missa sekret här. Så därför tar jag en extra check. Nej, okej. Speed! Åh, pinkpasta! Var är pinkpasta någonstans? Hello, Ruben Östlund. Hur mår du? Någon ny film på gång? Spelet finns på Steam. Det finns på... Ska finnas på mobil också. Det, jag vet inte om det bara är på iPhone eller bara på Android eller på båda. Oh! Dune 2! Den ska jag se sen när den kommer på streamingtjänst. Vad fan ska jag ta mig igenom här då? Jag bara dunkar på men ingenting händer. Har inte jag öppnat allt som går att öppna här nu eller? Ja, där uppe kanske. Eller ska jag inte... Vänta, ska jag ta mig... Ska jag hoppa igenom här? Men det är inte öppet där. Bonk. Kan jag hoppa... Oh wait, I think I can... Can I climb? I can out-climb. I can out-climb. Look here. I leave you. What's the worst thing that could happen? Being here. I am swimming so fast. Har vi någonting här? Jag vet inte, jag tror inte jag ska simma djupare här nu utan min ubåt. Alltså jag har sett första Dune men man vill ju se del två nu också. Speciellt när folk säger att den är bra. Vi ska upp här. Vilken av dem, Svinaxel? Just det, min podd heter Synkat Podcast. Jajamän, den har jag tillsammans med Gloten. Han är intolerant mot mig. Ah! Oh my god, jag var inte rädd på att det skulle komma den där! Hoppa! What? How? Ja, när var vi uppe i dubbelsiffror. Kan jag öppna den? Den här går inte att öppna, så jag ska springa. Eller? Jag måste bara vara jävligt snabb. Okej. Okay. Smack! Run. Get down! Akta mitt huvud! Oh, you son of a gun. Okej. Ah, okej, men nu kan jag ju gå in där då, I guess. Jajamän, potatisexplosion, det stämmer. Spy Potato, det här är Inside. It's a very, very nice game. Hello? Are we outside? Inside just went outside. Fan vad långt vi har gått nu från våran ubåt. What? Oh, I remember. Those go boom. Nu har vi hitåt då. Let's check this way. Tanken är att jag ska spela hela spelet. Men till någon gång runt 10. Ja, det är så jävla sjukt Robin. Eller typ, när liksom... Jag försöker komma på något roligare, men du tog den. Du tog den. Jag kunde inte komma på något ens. Inte ens någonting som kunde göra det roligare. Är du sjuk, fuck that. Hoppas du blir bättre. Bli bättre. Jag vill spela DLC till lite Nightmare Set. Gjorde jag inte det?
När jag spelade om Little Nightmares spelade jag ju allting. Inget Minecraft idag, Arvid Parvid. Det blir hela Inside! Okej. Okay. Now she's open! And I can do a little jumping! Oh, jag var inte beredd på dig. Jag visste att du skulle komma hit någon gång, men They do not like when you see the witch in the washer. The wish in the washer. Wish in the washer. Jesus Christ. Bzzm, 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 jag har en sån här. Bzzm, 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 jag åker jättebra. Bzzm, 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 jag öppnar nog den här. Bzzm, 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 jag har inga besvär. Och bzzm, bzzm, bzzm. Oj, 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 oj. There is a yellow cable going down. Where are you? Can I bonk this? Aha! Secret over here. How far down? Keeps on going, keeps on going, keeps on going down. Keeps on going. I am spinning around. Where? I see secret. How do we get there? I will fix. Okay. What? Ska du köra den här eller? Kan du det? Okay. But how? What am... Kan du stå där på och jag går loss? Nej. Och sen jag skjutsar upp dig där. Kan vi hålla så bra balans? Please don't. Nej. Stå där. Det blir jättebra. Nej, nej, nej. Jag vill inte gå ut. Jag vill gå i. Jag dränkte honom nästan, men det gick bra. Nej. Jag trodde att det var på riktigt. Robin, du lurade mig, för fan. Jag bara, hur fan lyckades han med det? Men, Yay! I did the thing that I wanted to do, but I don't know what to do. Jag fattar inte vad grejen med diskokulorna är riktigt. Jag fattar att det är hemligheter. Men liksom, vad är deras syfte? Varför går det gula kablar till dem? Och vad styr dem? Vad ger de power till? You have exceeded that limit. Aj. Zim, zim, zim. Jag åker rakt upp. Zim, zim. Follow age, tror jag. Nej, jag vet inte om det... Nej, det finns nog inte, Robin. Jag tror att vi tog bort det. Eller du kan ju kolla det. Det är just det, så är det. Man kan kolla det. Genom att klicka. Men du kan liksom inte... Alltså, jag vet inte fan. Jag har aldrig gjort det själv. Men Reese brukar säga det. Att det finns som inbyggd funktion nu på Twitch. Att man kan se hur länge man har följt någon. Varför var det en knapp där? Am I supposed to touch it? I think I'm supposed to touch the button. Schwang. Wait, will the water go bye-bye? I think the water might go bye-bye. So we gotta be fast. Okay, can I go out there now? I go down here and I press the button. It's a little bit scary. Oj, det går jättefort för vattnet att gå ner ju. Upp då! Upp! Vad fan gör du? Upp! Okej. Okay. Man kanske inte behövde skynda sig. Tack så mycket, Wildo. Jag växte själv.
Aj, det var jättehögt. Kan jag komma under då, eller? Hur fan ska jag kunna... Well, hello! Eller ska man ta det på uppfarten? Kanske. Vi testar. Upp! Och då stängdes det ju. I am missing something. Jag hörde hur det stängdes där borta. Det måste vara på nerfarten. Jag måste bara vara snabbare som attan. Bang, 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 bang. Faster, faster, upp. Men upp då! Åh, vilken idiot. Get in the thing! Go! Men hur ska jag hinna? Det är någonting. Oh! Mina, du är så smart och vi ska alla applådera dig. Vad fan? Ut. Det var inte meningen att göra så. Jag vill hoppa ut. Tack. Så här, titta. Vi sätter ju knappen igång. We go up here. Vi parkerar ubåten där borta. Kan vi simma, mitt dumhuvud? Bzzm. Okej. Okay. Och så parkelirerar vi här. Ah, just det. Jag måste gå ut också. Så. Hoppa. Simma. Hoppas inte att den här häxan kommer. Vattenhäxan kommer här nu. Hoppas. Sist att fast på det där i en halvtimme. Vad fan. Alltså jag blir inte bättre. Ni vet så här. Ni vet att när man gör någonting. Mycket. Vad är det man brukar säga? Man ska spendera 10 000 timmar på någonting. Så ska man ju bli typ bra på det. Om du skulle spendera 10 000 timmar på att spela fotboll. Om du skulle lägga 10 000 timmar på att spela fotboll. Så skulle du liksom. Det skulle inte undgå att bli bra på det. Men jag lyckas med spel. Jag måste ju ha spelat spel i mer än 10 000 timmar i mitt liv. Varför märks inte det? Men kommer ni ihåg i början hur jag sa att det är liksom tre knappar i det här spelet? Du har liksom styra, du har hoppa och du har en till knapp. Och på något sätt lyckas jag ändå klicka fel. Kan vi knocka den här häxan eller? Det känns som att den är här någonstans. Nu har jag haft glasögon i... väldigt länge. Det här gillar jag inte. Wait, can I knock you? Jag undrar om jag kan det. Aha, du undviker mig då. Okej, okay, det är okej. Okay. It's like the ghost. In Super Mario. Wait, can I boost myself out of here? Get some speed. Avstånd, just son of a gun. Ah! No! Ah! No, I can't! I am a dumb person. I am a very dumb person. Very dumb person. Boop. Da ba ba ta kit kit kit. Apitikitiripit. Askiribiti. Skibidiwapi. Shubidiwabidiwu. Oh. What are we doing? Oh. No. Oh no! No, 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 no! Okay, jag vet vad jag måste göra. I need to get you out of here. I will bump this. Get out! I locked you out so I can go up here. Otherwise I would have died with you in here.
Nu kan du ta sekreten. Vilken sekret? Det finns ingen sekret här. Sa var är McVoid? Du missa. Is there really a secret here? Where? Blev jag lurad igen? Jag tror jag blev lurad igen. Oh. Vem lurade mig? Alltså, fuck that! Fy fan. Banna fuck that. Okej, okay, nej jag gör inte det. Men jag kommer inte lyssna på fuck that mer. Angående secrets. Okej. Okay. No more listening to fuck that according to secrets. Så. Okej. Okay. Är du här nu då, eller? Ja, vänta, det var ju tak här. Så du kommer ju inte kunna komma hit, eller? Jag bara ser så att det inte är någon secret vi missar här. Nu säger McVoid secret! Haha! That means there's a secret. Where? Is it over here, maybe? It should be over here. Aha! How the hell am I supposed to get up there? Aha! I know how to get up there. Oh, jävlar! Oh! Helvete, det rasar! Okay, get up. Get up! There is a disco ball over me. Give me the disco ball. Give me the disco ball. There's no pain at all. There's a disco ball. Jag vet inte hur mycket Inside kostar. För att jag köpte det för 7 år sedan. Tjena Milo, how the hell are you doing? Pussel. Lite skräckaktigt. Mysteri. Mysterie. Mystisk stämning. Atmosfäriskt. Var ordet jag letade efter. Pussel, så är det. Wow. Zoom. Och ska vi stranda den här nu? Är det redan över med häxan? Det känns som att det var en jättestor del. Ha. Bzzm, bzzm, bzzm. Jag springer jättefort. Bzzm, bzzm, bzzm. Jag springer jättefort. Det är ganska ofta på det och kostar typ 20 kronor. Ja, titta. Då 20 kronor. Alltså, de kan ta vadå, 100 spänn för Garten of Banban. Och sen så kan man sälja det här spelet för 20 kronor. Det här spelet skulle lätt ha varit 100 kronor. Minst. Akta det där! Aj. Okej, vi har en trapped Lasse här som jag inte kan hjälpa, så då måste det finnas mer Lasse här borta. What the fuck is going on? Vad är det för jävla... Vad är det för... Hitta på? Alltså, tydligen så har det kommit Garten of Banban 6, men inte 5. How is that even working? Jag fattar inte. Den här kan jag inte göra någonting med. Vi måste hitta... Varför? Oh, det är någon jävla ljudvåg. Vad gör den här då? 19. Och vi måste hitta så många! Oh, I remember this!
Hur, oh, jag kommer ihåg att jag bara, vad i helvete, hur ska jag hitta så många när det inte fanns någonstans att gå? Jag är taggad på Little Nightmares 3. Det är jag. Jag har redan frågat Gloten om han vill spela. Han sa ja. Så det blir nog stream eller videos på det. Det kommer att bli bra. Vi går hitåt först. Vi går inte hitåt först. I det här spelet kan man inte spela multiplayer, men i Little Nightmares 3 så ska man spela multiplayer. Jag tror att jag ska spela The Live faktiskt. Men va? Okej, okay, så jag ska längst ner först hitta några, putta ner buren, hjälpa andra. Edmiva man, jag testade Starfield i 15 minuter tror jag. Det saknade verkligen någonting. Det fångade mig inte alls. Och då kände jag att det här är ett sånt spel som är liksom, man måste spela i 100 timmar för att ha kul. Om, eller man, ja, det kan bli kul om man spelar i 100 timmar, men det är inte garanterat. Och då kände jag att där vågar jag inte chansa på det, för att jag kände inte, jag ville liksom inte spela mer. Jag hade inget sug att spela det. Okej. Okay. Så. Ska jag ner här eller? Här har vi lite folk. Aha. Ska jag simma? I'm scared. Kan jag simma så här långt? Mm. Det vore ju typiskt om häxan kom tillbaka nu. Ja. Ja, men det var lite där jag var rädd för Edmiva. Det är alltså, det är liksom, jag känner så här, jag spelar nog fan hellre Skyrim alltså. Ja. Ah! Okej, okay, nice. Så. Ja, vi har pratat, jag nämnde det här för Josef också, att det här Dark Picture-spelet, det har vi ju inte spelat än. Det måste vi också spela. Nu så! Här! Oh! Aha! Thank you! All right. Följ efter mig. I have a helmet. And you are gonna help me. Ja, det är ett spel som vi inte har spelat utav dem. Dark Picture alltså. Men fan var det som harklade sig? Ni måste slänga upp mig, men jag måste också få upp er. Jag tror jag vet hur vi ska göra. Kom hit. Yeet me up. Yeet. Thank you. Tack så mycket Hugo. Jag har växt det själv. Okej, okay, ramla inte ner här nu hörni. Ni stannar väl där. Bra. De har ändå lite egen vilja. King Yolo, jag tror du måste vara ny på kanalen. För det stämmer inte alls. Det kostar 49 kronor att bli medlem. Bunken. Är det The Devil in, är det så det heter? The Devil in Me, det senaste. Det som vi inte har spelat. Yes, this is big brain. I have small. I don't understand how to make things work. Okay, kan vi flytta på den här nu då? Are we two? Ah, we are enough. I guess.
Ska den stå här? I think so. Tack så mycket XXUR för ja, ni kan kasta upp mig där. För 20 kronor via Hoppers Superchat. Hoppers racket till en Marabou smile. Det är frågan om ni gör det. Vad kostar en Marabou nu? En liten kanske. Vad kostar en stor? 25 spänn eller? Oh, det hade varit min mardröm, kannibalgeten. Ska bara se så det inte var något här borta. Det var det inte. Nej, nej, nej. Putta inte på den. Dra med den. Men vad fan, de flyttar ju på skiten. Dog jag nu? You killed me. De där lassarna dödade mig. Bara för att få flytta på en jävla... Vänta, är den ens på rätt ställe nu? Ja, där är den. Bra. Svin alltså. Jävla svin är de. 200 gram Marabou kostar 20 kronor. Nice. Då har jag en Marabou. 27 spänn för en stor Marabou. Är det så? Det är fan svindyrt. Nej, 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 nej. Jaha, jo, vi ska dit tydligen. Ja, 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 vi ska inte dit. Varför skulle jag vilja gå ditåt? Mitt dumspån. Så. I see yellow cables. I think I have taken these yellow cables. Det känns som det. För att det känns som att det där jag gjorde nu hade jag gjort då. Om jag tänker som jag hade tänkt. Have I done this? Ja, fast det finns ju några hasselassar där också. Men vart är kabeln då? Zim, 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 zim. Oh wait. Jag tror jag ska göra så här. Oh, I remember that you can make higher of this. Kom hit. Ah. Okay, we have some more. Men den där kabeln då? Vart gick den? Vart gick kabeln? Hello, Challe. Challelelila, challalalalali, challelelila, challelelila. Jag kanske kan öppna... Oh. Kan vi... Ahaha! Beans! Beans! No! Hur ska jag landa här när jag ramlar 15 meter? Jag vet, vi landar i split. Eller spagat, eller vad fan det nu heter. Alltså, en stege är inte min vän. Det kostar... Okej, okay, det kommer vara jätteförvirrande här nu eftersom att jag streamar både på Twitch och YouTube. På YouTube så kan man prenumerera gratis. Det är det man gör när man klickar på prenumerera och så får man upp alla videor i ens flöde. Okay? Prenumerera på Twitch är samma sak som att bli medlem på YouTube. Prenumerera på YouTube är samma sak som att följa på Twitch. Det är jävligt förvirrande, men så är det. Tack så mycket Herman som är sub här nu på Twitch. Alltså, prenumerant. Oh, oh, oh. Oh, det här är läskigt. Gå gärna med Discord-servern, utropstecken Discord, så hittar du den, så kan du se videos i förväg. Hörde du, jag har eld! Passa dig! Hörde du! Bort! Bort som fan! Bort som fan! Hörde du! Ah! Okej! Okay. How am I gonna do that? Hello, sweetie girl, how the fuck are you? Okej, okay. Jag måste ju... Jag skulle vilja ha alla framför mig. Kan jag göra det ens? Jag tror inte jag kan det. Jag tror bara att det är att... Ja, så. Jag får liksom balansera de här jävlarna. Balansera, balansera, balansera. Balansera, balansera, balansera. Åh, det är väldigt många hundar här nu. Hör du? Hör du nej? Hörde ni? Aha! Yeah! I did it! I'm smart. Aj då. Är det så...
dåligt på jobbet alltså. Hoppas att du... Hoppas att du hittar någonting nytt då. Jag mår bra annars, men... Nej, tråkigt att höra. Hoppas att det går bra. Yes, King Yolo. I want to. Because I think those videos are pretty funny. Pretty funny. Okay, let's go. Let's go. Let's run and let's go. We're running and I'm running. I'm running very fast. Hello. Wait, go. Thank you. Milo-spelet går ut på att lösa pussel och ta sig till slutet av spelet. Tjena, Sulix. Hej, hej, Oscar. Hur mår du? Upp här. Nu, jag tror att vi ska hela vägen upp nu faktiskt. Ja, det är bra inställning. Nytt år, nya tag. Lycka till i Far Cry 5. Hälsa din kille. Frågan är om det är mer folk här borta nu. Det känns som att om jag går här. Och kan, just ni kan gita mig eller? Git. Nice. Här är ju någon. Vakna ditt jävla spån. Varför är du så trött för? Okej. Okay. Ja! Det blir en extra kropp där till knappen där nere. Jag mår bra, Joel. Jag har haft en jättebra dag. Jag har fixat och spelat in Minecraft och donat och håller på att preppa inför nästa. Eller preppa är fel ord. Jag har spelat in 95% av nästa Minecraft-avsnitt. Och imorgon ska jag sätta mig och redigera. Och det kommer bli en... Jag tror det kommer bli en riktigt bra video alltså. Jag tycker inte att Sense på Fortnite-låten är pinsam för mig just nu. Jag tycker fortfarande att den... alltså... Jag är glad att jag gjorde den. För att jag tycker det är en rolig låt. Kanske hade gjort texten lite annorlunda om jag hade skrivit den nu, men... Alltså... Jag minns... Vad heter den när det är min frus syster? I alla fall min frus syster. Hon är lite yngre. En av hennes kompisar. Alltså de var typ 22 eller 23 när det här, 21 kanske när det hände. Så var det några killar på en fest som de var på som drog igång sen på Fortnite och bara, alltså den här låten är ju bra på riktigt. Svägerska heter jag. Så, alltså, då hade jag pratat med min frus systers kompis. Jag hade den här killen bara, alltså jag vet, alltså den här, den är fan bra den här låten alltså. Vänta, är det fler folk här inne förresten? What is this place? Maybe there's more people over here. Get me over here. Ah! Okay. Please throw me that general direction. Thank you. Oh. Måste tajma det här. Ja! Nej! Aj, det där var inget kul. Det där var nog inte så skönt för dem. Fan! Det känns som att jag höll på länge med det här. För 7 år sedan också. Det finns 14 secrets. Och hur många har jag? Kan man se hur många secrets man har? Klarar det! Ja då! Det fick en liten extra skjuts där i slutet så... Jag tror det var lite fusk men... Vi ska se. Jag måste kolla. Hur... Kan man se liksom hur många...
Jag har låst upp 11 av 14 prestationer. Tyder att det är tre stycken kvar då? Tre stycken sekreter kvar. För man får bara prestationer när man gör de där grejerna. Om ni som är i chatten eller ni som tittar fick väl, alltså skulle säga vilken låt ni tycker är bäst utav de som jag har gjort parodi på, men ni fick inte säga sen på Fortnite, vilken hade ni sagt då? Kan jag missa det i början också? Nej, fast jag tror inte, för McVoid har varit här och kollat hela tiden. Och McVoid skulle ha skrikit: jävla svin! Ditt jävla svin, du missade en jävla svin! Okej, nu ska vi se. Kan alla samlas här? Vi behöver den här kroppen också. 2. Och sen 1-0! We did it! Gaming! Guldtuben låten. Shut up, Torelski! Han tror att du är, ja. Aj! Jag gillar Minecraft-låten. Jag spelar Minecraft, vi bygger vår värld, vi ger oss upp en upptäcktsvärld, vi spelar Minecraft. Jag är väl inte safe bakom den här, vänta. Tryckvågen kommer ju... Oh jävlar, Ja, den höll inte för det där i alla fall. Ställ dig bakom här! Okej, okay, chillaxa lite. Jag brukar alltid vara för snabb, sådana saker. Vad är det för tryckvåg? Vem är det som blästar sämst på Fortnite hela vägen där borta? Okej, okay, nice. Oh wait, okej. Okay. Så jag måste flicka ner den där sen. Ja, fuck! Damn it. Det är det här som händer när man spelar sen på Fortnite Hardstyle. Då kommer det sådana tryckvågor över hela stan. Okej, okay, chilla. Chillaxa. Hur långt är storyn? Jag kan faktiskt, jag visste faktiskt inte det, men jag kan ju kolla exakt hur långt jag är. Om jag får klicka load, så jag är lite mer än halvvägs. Nej, just nu. Okej, okay, can I... Den här måste tajmas. Ja, secret ending kanske också är en prestation då. Nej, damn it! Grejen är att jag har lurat mig själv här att tro att den här knappen som man grabbar med också en springknapp, så ibland när jag ska springa iväg så råkar jag grabba det som jag inte vill grabba. Okej, okay, så. Bang. Sen hoppar vi upp här. Så relaxar vi. Så. Så här. Wait. This isn't good. Wait, jag ska tajma med den där! Är det inte så? Vad hände? Varför? Vänta. Kom det en extra död där, eller? Kom det en död? Är den helt rätt tajmad? Nej, det är den inte. Oh shit. Oj, jag överlevde. Hur fan överlevde jag? Nej, skjut då! Åh nej, jag kunde ha klarat det där. Pisset! Oh, den här tajmingen. It worked! Go, go, go! Upp här nu då! Oh, så chillar vi här. Nu måste vi tajma igen. Vi måste springa med den här. Oh yeah! I'm so cool! I'm so excited! Oh fan, hur ska jag tajma med den där då? Okej, okay. Relax. Så. Nej, oof! Okej, okay, jag måste chilla lite mer. Måste ha lite is. Ska vi se. Okej, okay, kör nu då!
Run! Ja då! Hoho! Oh no. This feels like a bad time. Oh no. I gotta go with the door. I hope it doesn't kill me. Oh, I remember this. Okej. Okay. Fort över här nu! Ah! Damn it! Why am I dumb? Här finns en sekret. What? Where? Nej! Fork that! Shut up! Fork that får inte säga. Min favoritlåt är när han aldrig sprungit förut och han var helt slut. Ja, den är bra med. Vi måste hålla uppe fart här. Det där handlar om. Okej, okay, vänta. Timing. Is it good timing? Nej, så nära! Jag var lite seg. Jävlar, man måste ha bra timing. Den hamnade ju på rätt sida. Ja, okej. Jag heter Mattimun på Twitch också, munken. Ställ så hälften är utanför. Men jag trodde jag måste hålla uppe farten, liksom. Så här, typ. Go, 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 go. Speedy! Oh! Det gick. Okej, okay. Det var så enkelt, alltså. That's way too simple. Okej, okay, nu ska vi se hur rör sig den där, då. Go. Så nu så ska vi chilla här nere. Och sen så ska vi åka ner. Wait, var jag för tidig? Ja! Yeah! Varför är jag så trög? Jag fattade ju att jag inte skulle hinna åka ner hela vägen. Wait. Okej, så. Bang. Och så måste vi tajma sen då. Okej. Chillar vi här. Ohoho! Yay! Just det, var Roger vi kallar. Nej, vänta. Roger var ju i Limbo. Kallar vi den här också för Roger? Jag minns inte. Jöns. Musiken. Mwah. Wait. How? Can I open this? Jag gillar Lethal Company. Jag kommer fortsätta göra videos på det. Definitivt. Oh no. Why are we going down? It's broken. Oh no. Why are you elevating? It's broken. I know, exotic potato. Det är det jag försöker med. Ah! En hiss har aldrig fungerat i ett tv-spel. Oh! Oh no, hamnar vi i vattnet nu eller? Oh no, oh no, oh no. How do I get out? How do I get out? How do I get out? Open. My elevator, it's broken. Okay. Det känns som att det fanns någon sekret här. McVoid, vart är du? Är det sekret hitåt? Eller kommer jag drunkna här? Jag kommer drunkna. I drowned. Det är inte en sekret där. Kanske en sekret ner till höger. Här liksom. Nej, de skulle, jag tror inte de skulle göra så i Inside att man inte kan se, alltså du måste ha någonting som indikerar på att det är sekret liksom. De här gula kablarna, man ser ju dem. Man ser de gula kablarna. Nice. Har vi någonting här bakom? Ja. Varför vill jag vara där bakom? Det känns som att man kunde vara där bakom.
Okej. Okay. Måste ha timing här. Hello Leia, välkommen till streamen. Hur mår du? Hur fan mår du? Tack så mycket, Blood Moon. Ja, spring då! Wee-hee! All right. Det lyser där under trean. I do not see a yellow cable. So no secret, I think. Oh no. Is it back to the witch again? Witch hunt? I'm scared. Mitt förslag till Anna var ju att vi skulle döpa våran son till Peter Niklas, men hon gick inte med på det. Det gjorde inte jag heller egentligen. Jag hade avskytt honom då. Okej, okay. Kan jag... Nej, vänta. Oh, I know what to do here. I am not dumb. I'm just stupid. Timingen är Wang. Nej, vänta. Eller? Var jag för... Var för snabb till och med. Okej, var med. Okej, nice. Vad var det, vänta, vad var det förresten hitåt? Ah. It was that. Eberhard, ja, precis. Inte Hart, Eberhard. Eller Ebert. Eller Ebbeman. Tack så mycket, Elis Belis. Kul att du gillar mina videos. Happytis! Don't fall down. Wait, kommer jag hoppa? Nej, jag kommer hoppa ner där hon är. Jaha, okej, hej då. Don't, please, don't. Oh no, she released herself from her cables. She released herself from her cables. Ha! Jag tänkte väl att det inte var över. Okej, okay, får inte nudda vattnet. If I touch water, she go crazy. We need to swing a lot. Ja, Idal Hansson. Jag har spelat Inside. Två gånger faktiskt på min YouTube-kanal. En gång för typ 8 år sedan. Och sen en gång förra året. Sen nu, det här spelade jag för 7 år sedan. Och så vill jag spela det igen nu, för det var så länge sedan. Oh, det känns som att det kan finnas en sekret här. Det är ingenting. Varför skulle det vara en sekret? För då skulle jag inte kunna komma tillbaka. McVoid, är du kvar? Alltså, McVoid är här i chatten när det är en sekret. Men annars när jag är så här osäker, är det en sekret eller inte, så frågar jag. Och så är inte McVoid här. McVoid är bara här när det är sekreter. Jag har varit jicky dock och missad när du jicklev det går into brand new. Vad hände? Nej, Nora. I'm sorry, men krya på dig. Tack så mycket för bitsen. Ha! Swim. Now what? Ah! Rusk! Oh! It's fine. Everything's fine. Okej, nu måste vi ta en jävla sats här. Nej! Du är ju kråla! Kråla! Inget jävla frisim här. Bröstsim och grejer. Oh. Ha! Wait! That was wrong! I did wrong!
I did wrong! Fuck! Jag missade kedjan som hängde och dinglade och danglade där och nu är vi 20 deaths. Ta sats och sen hoppa. Shout out till Cat Dragon. Behöver fler nitro boosts på Discord-servern. Okej. Okay. What can I do with this? Oh, I can swing here, I think. Wait, what? Why are we going this way? Oh, because I need to dip my toes, so you wanna get here. But then I can get... Oh, I understand how it works. Jag tycker om Last of Us 1 mycket, mycket bra. Last of Us 2 tror jag att jag skulle tycka om jag spelar igen. Vilket jag också ska göra. Jag tänkte nog att jag skulle göra det nu omkring den här tiden. Men sen så kände jag att jag kanske ska vänta tills de kommer med nya säsongen. Doppa tårna. Nu känns det som att du kom tillräckligt långt bort. Piss också. Det kommer när det kommer, Zacharias. Tyckte att jag skulle köra det här, Tedda. Men tänk om jag inte klarar det då. Kom här. Ja, det där måste räcka. That's gotta be enough. Hello, Reese. How you doing? My guy, are you a good time today? Okej, okay, kolla nu. Bzzm, bzzm, bzzm. Bah! Swim, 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 door, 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 swim, swim, you make it, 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 Jamaican. Ah, bacon! Oh, tack. Jag trodde inte jag skulle klara det, men känns lycklig. Jag kör med mina utmaningar. McVoid! Sekret här, eller? Var är McVoid när vi behöver McVoid? Det är sekret! Told you! It's a yellow cable. Now, how the hell do I get there? Is it down here? Fan, vad jobbigt han simmar. Jag har ett... vad fan har jag för grafikkort? Ett 4080... TI? Eller 4080? 4080 har jag. 4080. Sen finns det TI och sen finns det 4090. Bzzm, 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 bzzm. Oh, nej. Okej, okay, let's go. Piss också. Alltså, det är så jäkla stor skillnad på... den här datorn och förra datorn som jag hade alltså. Och jag hade ändå en väldigt bra dator innan. Men problemet med den datorn var att jag hade ett för bra grafikkort för min processor. Så processorn hängde inte med. Helt enkelt. Okej, okay, men vänta nu här. How do I get there? Can I bong this down? Eller något? Kabeln går in där. Is there something I can do over here? That opens something. How do I get in there? Hello, is Rispa in the chat? Hello, Rispa. How are you doing? We are missing something. Vänta, den bongade ju ner en gång. Kan den bonga ner en gång till om vi hoppar på den igen? Ja, den blev bottleneckad, precis. Men den här datorn är ju liksom... Den är ju helt byggd av någon som faktiskt vet hur man ska använda grafikkort och processorer. Det är ju PC Specialists. PC Specialist. Jag har ju fått datorn via Elgiganten och PC Specialist då. Och de datorerna är riktigt bra alltså. Hej, tack så mycket Maxi Brax.
Nej. Hur ska jag komma in här? I see that there is cable. And I also see... Hallå, Mark Void. Vad händer? Var är du? Don't fall. You fell. No. I'm dead. Damn it. Mark Void. Jag ser ju att det är en gul kabel där. Hur ska jag få tag i den gula kabeln? Det kan ju vara... Okej, vänta. Okej, nu ska jag prata om mina drömmar i livet. Och mina drömmar i livet är att jag kommer tillbaka dit. Jag lurar den här jävla häxan. Eller vattenpersonen. Långt åt höger. Och sen kan jag simma ner åt vänster. Right? För att den kommer ju någonstans ifrån. Nej, nej, nej. Varför kan du simma så länge? Det är inte okej. La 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 la. Komsi komsi over here. Komsi komsi over here. Komsi komsi over here. Komsi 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 komsi. Okej, och nu borde jag kunna simma åt andra hållet. Swim! Nu då? What now? Oh. Oh, jag hade tagit den! Vad fan oroade jag mig för då? Piss! Nu kommer McVoid! Secret, secret, secret! När jag står bredvid secreten, McVoid, what happened to you? You used to be so good. You used to be 10 minutes before. Nej, jag har redan tagit. Nej, men i alla fall, min förra dator, den var jättebra, men den var inte optimerad för sig själv, liksom. Man kan se det som att grafikkortet var för bra, eller så var processorn för dålig, liksom. Och jag hade förra generationen, vad är det nu? Är det DDR5 man har i ramminne? Och jag kunde inte sätta i DDR5, och även om jag skulle vilja det, för att jag hade ett äldre moderkort. Så. Den här... Hasse! Oh! Ja, men det är alltid kul med snabbare ram. Alltså, det beror ju på vad man gör i och för sig. Men, om man ska göra som jag och streama och spela in och så, då vill man ha så bra som möjligt så att det inte märks på gameplay, liksom. Sen kan man ju alltid ha en streamer-dator. Alltså som bara streamar, men... Dö inte av att du inte kan andas. Alltså så du har en dedikerad streaming-dator, en gaming-dator. Det tänkte jag ha först, men alltså den här datorn... De grafikkorten är så jävla bra nu. Så du behöver liksom... Du behöver ingen streaming-dator. Jag märker ingen... performance drop på när jag spelar in eller streamar. Okej. Okay. Är det någonting ner här? No, only drowning, only drowning. Varför åter du 3060, Alex? Kul att kunna inspirera lite Ready or Not player. No! What? No! Stop touching me! Oh. And then we died. Stop. Stop. Don't. Why do you do this? Why do you want to kill me? Ti hade jag innan den här datorn. Det är ett bra grafikkort. Gud vad vi åkte långt ner.
What's that? Can I press that? Push the button and let me know. What? Är det hon som satte dit den där på mig? Do I have a cable in my heart? No, the fishes is gonna kill me. Hello, wait. Fick jag förmågan att simma under vatten? Ja, det kunde jag ju. Men att andas under vatten, eller? Is that a thing? There is a yellow cable to the right. That's a thing. Simmar med fiskarna. What the fuck is that? What is that? Har det varit förgrunden? Det är en kropp, eller? I now have gills. Okej, det här är ju en kabel så det bara sjunger om det. Kan jag slita bort någonting här? How do I get in here? Okej, det är någonting med den här linjen här. Den här linan ska smacka in något där, right? Men den linan går ju dit. Jag kan inte göra någonting med den. How do I break that open? Gotta be able to do something. Hello? Okej, nu... Nej, nu kommer jag vara trög här. Ja, där uppe är någon som är död också. Okej, hur ska vi öppna... Det där gula kabeln går in. There's gotta be a way. But I gotta do what's best for me. You'll be okay. Hallå? Jag kan inte ta tag i någonting här. How will I break that? Huh. I gotta be able to break that. Det känns som att det går för långt här. McVoid. I saw the yellow cable. What am I doing wrong? Åh, fan är det där? Men det är någonting. Ja, det är så här långt bort kan det inte vara att jag ska gå. Jag har missat någonting. Jag tänkte det med, Johan. Jag försökte ta tag i det, men jag kunde inte. Varför försvann den personen som var där? Det är något där. I know it. Någon som har någon idé? Jag försökte grabba tag i allt. Ja, vänta, eller är det där repet? Fast det är inte i förgrund. Eller alltså, eller är det här? Kan jag ta tag i det? Nej, inget av det här kan jag ta tag i. There's no grabbing. I can't grab. There's secret there. No, McVoy, there's secret here. Here is secret. Eller är det liksom bara visa? Ja, oh, lite längre fram är det secret. There's nothing. I can't do nothing. Då är det väl så då? Att det är långt fram det är en secret.
Jag vet inte vart jag ska tro att den är. Fram och tillbaka simmar jag bara hela tiden. Då måste den vara ännu längre fram då. Och sen tillbaka ner. Just det är torsdag imorgon ja. Då får ni lyssna på podden som kommer. Tack så mycket Han Hals. Kul att se dig här igen. Okej, kan jag ner här nu och sen vänster bort då, eller? Ska det be here, eller? Where does the cable go? Swim down, all right. I'm swimming down. Man kan lyssna på podden på YouTube, på Synkat Podcast på YouTube, eller så kan man lyssna på den på Spotify eller var du helst lyssnar på poddar. Hallå? Tack så mycket Kjellix för 50 bits. Vakjord hair bump på sport, love it. Helvso actorman skidder på 3600 meters host smile. Ja, kul. Var var du någonstans? Jag... Sportlov, vad är det? Jag har inte haft sportlov på väldigt många år. Jag har en podd, yes, ready or not ready. Min podd heter Synkat Podcast. Vi släpper 75:e avsnittet imorgon. Hej, jag har inte tagit den här. Nice. Aj. Så nu har jag alltså två stycken till att hitta. I think. Jag tar det som ett gott betyg, Edvin Vaman. Jag gillar att podda, alltså det är kul. Det är kul att göra någonting tillsammans med Josef varje vecka. Men säg inte till honom att jag har sagt det, okej? Okay? Alper... Alpes... Är det Alperna alltså, eller? Fy fan vad kul. Kul att åka skidor på ett sånt ställe liksom. Det måste vara väldigt fint. Man kan lyssna på podden där man lyssnar på poddar. Eller så kan man titta på den på YouTube. För vi har den i videoformat också. Om man gillar att se våra trynen. Då är det Synkat Podcast. Någon kan skriva utropstecken synkat kanske. Hallå. Det känns som att jag kommer att bli splittad där. Okej. Okay. Wait. Okej. Okay. All right. Nästa gång. I promise next time. Rakad, det kommer på Mattimum Vodsen, så ingen fara. Du kommer få se det. Aha! I made it in! Nu tror jag att jag ska ta tag i den här. Ska vi se mot det nästa. Ta tag i den här. Got it. Akta tånerna! Okej, vänta tills det slutar. Sen upp här. Woo! I think we're safe now. Jag tänkte precis, när ska han andas? Men så kom jag på att han kan ju faktiskt andas under vatten nu. Alright, Leia, syns i nästa stream. Vi har ju börjat nu med weekly streams, ja. Så, fan, det skulle jag sagt i början. Men planen är att streama varje onsdag nu framöver. Det kan bli ändring att det blir flyttas på någon dag hit och dit. Men om ni inte hör någonting så är det stream på onsdagar typ i den här tiden klockan 7-10. Är min tanke. Vad ska jag ner där eller? Så om ni inte har någonting att göra på onsdagkvällarna så vet ni att det finns stream att kolla på i alla fall. Vad kan vi ha här inne då? Wait, what am I doing? Wait, var det... Skulle jag ner hit först? Det är frågan. Ah, det är sekret! There is secret. How do I get it? I want it. But how do I get it? How do I spaghetti it? Do you wanna build a snowman? Come on, let's go and play. En sak, alltså det
en sak som ingen pratar om när man blir, ska bli förälder, är ju att det är så jävla roligt att hitta på nya låtar. Eller så här. Eller ändra på låtar. Det har jag gjort tidigare. Men nu ändrar jag ju på liksom barnvisor och vaggvisor där för Eberhard. Liksom. It's very fun. Nej, vänta, var ska jag nu? Det där känns inte bra. Jag gjorde något fel. Ah! Mm. Okej. Jag tror att det är fel att låta dig... Oh, wait! I understand now how I'm gonna get the secret. Look. I swing this around. Then it will go down. Wait. And then I can go get it. You know? Hey, har du fått nytt jobb? Vad har du nu då, äggsäck, om du vill säga? Grattis. Kan jag få ett grattis till äggsäck i chatten som har fått nytt jobb? Eller fått, men som har ett nytt jobb. Oh, där är man safe. Okej. Okay. Oj. Jag försöker få den så långt ner som möjligt. Så, spring. När avsnittet är färdigt så kommer det Minecraft igen. Det är nästan helt inspelat och ska slängas på redigeringsbordet imorgon. Däckmontör! Jaha, kassasystem på apotek, spännande. Men däckmontör. Jag tänkte säga, vad gör man då? Men det är ju ganska så self-explanatory vad man gör. Man monterar däck. Men är det liksom däckmontör? Byter du däck på typ lastbilar och grejer då? Eller är det liksom folk som kommer in och bara, jag har ett dåligt däck, kan du byta det? Och du bara, yes, of course. Jag ska bara öppna min äggsäck här så jag har massa däck. Närmar sig. Jag måste flytta den hela vägen dit, tror jag. Eller? Nej, jag kanske inte behöver. Jo, för jag måste hoppa upp på den sen. Mitt pappskaft, skynda! Jag hinner lite till. Nu är jag safe, tror jag. Okej. Okay. Sen så, och sen upp där, och sen upp så, and we're smart. Let's go! Tack så mycket, Jonkan. Jag växte själv. Ska jag hoppa ner i den där tanken nu, eller? Åh, fy fan vad jag kommer missa. Hopp. Är det en mes? Är det något i tanken? Nej, jag vet inte, men det är tanken som räknas. Nej, det var inget här. Shit också. Eller, vad är det där? Comedy! Jag är 1,87, men eftersom att jag har gamat mer än 10 000 timmar i mitt liv så har jag väl sjunkit ihop till 1,70. I ett eller något. Så här. Hade jag haft bra hållning hade jag varit 2 meter lång. What's everything upside down here? Can I show this upwards? Oh, just det. Det är ju vatten i taket. How will I make this one go higher? Take me higher! The horror, it is over. Där är den jävla sekret. I want it. Ja, alltså ingen står lika stadigt och högt som Reese gör.
Aj. Varför skulle jag... Okej, jag stänger väl där då. Det var sekret till okej, vi kollar först höger, för det var sekret till höger. Så jag vill se vad som är här. Vad håller de på med? Vad vill de mig? Vad fan är deras jävla problem? Okej, det har ingenting med det att göra, tror jag. Den ena Microsoft-avsnittet kommer när det är färdigt. Vad är det hit då? Gud vad jag känner att det finns för mycket val. Kan jag öppna den här? Oh, this is to this. But I don't have to go there. All right, nu har vi i alla fall en väg där. Men då ska jag göra någonting åt höger först då. Jag är live. Min plan nu är att vara live varje onsdag. Minst. Men det är som garanterat varje onsdag 19 till 22 ungefär. Och sen kan det bli random live streams utöver det. Och sen så kan det bli så att den onsdag streamen blir längre om jag känner för det. Eller så kan det bli så att onsdag streamen flyttas om det är så att jag inte kan en onsdag. Men default nu ska vara onsdagar 19.00. Vad fan händer här? Åh, jag ska sjunga. Så där är jag. Vilken var din idé, Eggsack? Sa vi. Wait, hur fan? Jag måste få med den här. Det gjorde du inte alls, Sweden Girl. Nu har du fått något om bakfoten. Yes. Det är en jättebra idé, Eggsack. Att du inte har gjort det än gör mig lite besviken faktiskt. All right, Eke. Ha det bra. Tack för att du kom in och kollade. Hoppas att du mår bra. Och får en trevlig kväll. Ja då. Jag gjorde min första YouTube-video när jag gick i trean, tror jag. Och då är det inte trean på gymnasiet som jag pratar om, utan trean i lågstadiet. Jag gjorde en musikvideo till Egon. Skulle fylla 5 år nästa dag. För han var 4 år. Och det var helt enkelt bara ett bildspel. Jag sökte på alla ord på Google eller Alta Vista eller Bing eller vad fan vad jag använde. Jag sökte på alla ord som de sa i låten. Så när de sa Egon så sökte jag på Egon och så la jag in det. Och så klippte jag ihop det i Windows Movie Maker. Det var den allra första YouTube-videon jag laddade upp. Sen så gjorde jag lite CS 1.6-montage. För det tyckte jag var coolt, för jag spelade CS. Och lite andra saker. När jag gick i mellanstadiet. Jag har haft lite olika kanaler från dess till och från. Haha! I think there might be a secret over me. Aha! Wait, I think I'm gonna do this. Den här secreten tror jag inte att jag har tagit. Va? You already got it? Wait, how the fuck... Nej. Hade jag tagit den? How do I get out? Hur visste du att jag redan hade tagit den? The I had already... För jag fick ingen... achievement. Hem! Det går bra, Tessa. Han mår bra. Vi mår bra. Han har börjat le precis. Och skrattar åt mig. Skönt att det är någon som tycker att man är rolig.
Yeah! I can now swim upside down! Upside down, give up. Hej, tack så mycket Tuva som raidar. Välkomna allihopa. Hade ni en trevlig stund hos Tuva i hennes stream? What's going on? Where's that thing going? Sinking. Sinking? I'm an Red or Not player. Jag la upp en video förra veckan, Liam. När lade du upp en video senast? Liam. Hello, Blacktran. How the fuck are you? Kul! Vad fixar ni för någonting i Minecraft då, Tuva? I'm also good. I am having a very good time here playing inside one of my favorite games. Men det är så, viben i de här spelen är någonting som verkligen tilltalar mig. Här är det folk. Vem är det som är kloakpojken? Som har ätit på Jungle Time med mig i Jönköping. Är det coolingen som körde det allra starkast eller? Ah, vad händer? Hurry Curry, jag ville bara spela om spelet. Det är därför jag spelar det igen. Jag spelade om... jag blandade ihop dem jämnt. Jag spelade om Limbo förra året på YouTube-kanalen. Och kände efter att jag hade spelat det att fan, Inside, det vill jag också spela. Och nu gör jag det. Kul, Harry Curry. Om du inte har sett någonting innan nu så... det här kommer också komma upp på Matti med VOD sen så du kan se i efterhand. Välkommen, Ola. Ja, men jag tänkte det. Jag tänkte att... Stefan är nog lite för tuff för att komma in på min stream. Hallå, Ghostbuster. De kidnappade Bobs. What the fuck? Hej, vad fan gör de? Ser de mig eller? Hello? Do you see me? I'm here. Varför hoppar jag ner för stegar för? I can lower the water level. Oh, det måste vara precis det. Nej. Jag är smart. Kolla här. I will make you go like so. But how do I move you? How do I move what cannot be moved? Kan jag simma och flytta på den? När fick du tangentbord av mig, Sidler? Slider, heter du. Okej. Okay. Ah. I know what to do. Wait. Tänk nu. Mitt jävla pappskaft. Can I break the door? Ja, gött det när man lyckas med det här, Tuva. När man liksom bara får till. Ja, men mitt spån! Den skulle ju bara stå här så att jag kunde hoppa upp där. Hej Anna. Går det bra? Sover han? Är han vaken? En arg bygga? Skrik inte. Okej, förlåt. Okej, nu måste vi vara lite tysta här nu då eftersom att min son kollar också på det här och borde egentligen sova då kanske. Så jag får inte skrika. Men det är en lugn stund. Jag ska inte skrika. Anna är den enda som kan komma in i min livestream och säga att jag inte ska skrika. Och jag lyssnar på det. Men då får du också säga sen när jag kan skrika. För jag har ett väldigt stort skrikbehov. Ska jag verkligen kolla på det? Jag tror inte att han kan...
om de sitter i soffan just nu och har uppe på tvn, så tror inte jag att han kan se så långt. Han sover sedan 2,5 timmar tillbaka. Oj, bra. Gött, Eberhard. Nej. Det kan bli skrik här nu om det är någon... Nej, men varför skulle hon inte här? Ja, hon behöver inte döda mig. Jag kan ju simma hur mycket som helst nu, så hon behöver inte döda mig längre. Vänta! Kan jag ramla ner här nu? Hej, hej. Jag tror det är vattenyta här, ja. What are they doing? What are they doing? Du får skrika. Tack! Ah! Så, jag var tvungen. Det var länge sedan. Läser kommentarer på YouTube. Jag läser väldigt många kommentarer på YouTube. Speciellt nu. När jag redigerar mina videos själv och... Och jag inte lägger upp lika många videos då. Kollar jag varje dag. Kollar kommentarerna för att se vad folk tycker. Om det är någonting som de tycker är bra. Om det är någonting som de tycker är mindre bra och sådär. Hej då. Ah. Jo, jag spelar Inside. Det här spelet. Ja, aj då. Sorry, that's my bad. That's my bad. Oh, kan ni gå med mig eller? Kom! Kom, oh jävlar, de har brutit nacken, några av dem. Det är okej. Vad sa jag? Jo, jag har spelat Terraria. Men... jag ville inte spela mer när man kom till nästa nivå. Jag tyckte att det var så himla tråkigt att man, så här, man jobbat jättelänge på att få jättebra saker och så. Och sen så möter man första bossen eller vad det är. Vad heter det när man går vidare till nästa del och det blir skitsvårt. Kasta upp mig då. Varför når ni inte för? Så jävla svaga. Kasta upp mig då. Då fick vi inte med alla. Är det någon jag saknar? Tack så mycket Tufekung som har subscribat med Prime. Gå gärna med i Discord-servern. Discord.gg/banankakor. Om du vill kunna se videos i förväg. Innan de släpps för allmänheten. Tack så mycket för att du prenumererar. Skulle jag göra... What does that help me? How does that help me? Does something. Jag har ju redan gjort en ny version av Sense på Fortnite. Den heter Sense på Fortnite Hardstyle. Om inte ens jag som gjorde den. Vad ska vi ha för omröstning? Du får fråga en mod. Jag vet inte hur man gör. Okej, nu simmar vi här. Och nu, vi ska trycka på knappen. Eller dra knappen medan vi ramlar här. Eller hur? Easy Gaming. Spelet heter Inside. Välkommen tillbaka, Noel. All right, vi har ett helt jävla rövgäng här nu som ska hjälpa oss på vägen. Kom här. Let's go. Let's go. Let's go. Ni kan visa vägen dit vi ska, yeah. Vi ska hoppa. Oh, kan ni slänga över mig här, tror ni? Det ser ut som att det är liksom a pit of darkness. Throw me over it, please. Bye bye. Fan hamnade de? Och det är en kabel där. Är det där en gul kabel eller? Hello? Det försvann folk där. Ska jag ramla ner med? Det är ju någonting jag kan ta tag i där, eller? I see yellow cable. It's off. Why is it off? Ah, de kunde fånga mig där. Om du prenumererar på Twitch, Arvid Parvid, så slipper du reklam. Du får emotes som du kan använda i chatten. Om du går med i Discord-servern så kan du se mina YouTube-videos innan de släpps för alla andra. All that good stuff. Det kunde jag inte gå. Jag vet, det är ju kul när kompisar bara följer efter en. Man behöver liksom inte göra någonting.
Kan ni ramla ner? Nej. How do, where do you come from? Where do you go? Where do you come from? Katnaya Joe. Jag älskar juice. Juice. Jag tycker, vilken smak på mer tycker ni är bäst? Jag tycker päron. Men ingenting slår apelsinjuice på morgonen. Eller hur? Kom igen då. Vad har jag tagit nu? Ska jag ser ingenting här. Det är en kabel där. Ska jag klättra upp för den? Kasta upp mig. Är det någonting upp här? Oh, is it the secret over here? The cable goes this way. Den har jag redan tagit ju. Eller hur? Visst har jag tagit den? Eller? Den lyser inte så mycket. But I'm not really sure how I would get it. Inte tagen. Det är väl visst det. Okej, okay, så jag måste ha liksom... Alla får inte ramla ner. Där då. Det var ganska lättlöst. Apel är gott också i och för sig. Nästa avsnitt av Fortnite Bad är inspelat och det kommer när det kommer. Jag ska redigera klart det bara. Right, nu då. Jag tror faktiskt att jag har tagit den här. Det ser ut som att jag har tagit den. Jag hade tagit den! Okej. Okay. What now? We have all these dudes here. Kan vi bara pressa oss ut för glaset? What are we doing? Two more secrets. Åh nej. Fy fan vad jobbigt att vara magsjuk alltså. Jag är inte avundsjuk då. Jag förstår. Jag hade också varit exakt likadan och gå runt och tänka så här: oj, vänta, mår jag illa nu? Eller är det bara som vanligt? Är jag bara bajsnödig? I don't understand what I'm supposed to do here. I have all these dudes. Can they go here? Hello, Reapax. Welcome to the stream. Ner i hissen. Var jag inte ner? Jag var väl ner i hissen. God damn it. Var det en dörr där nere? Hur fan kan jag glömma det? Jag och Tamsite kommer säkert att spela Sons of the Forest full release någon gång. Men det var ju bara ett år sedan vi spelade. Sist. Eller två år. Jag kommer inte ihåg om det är 2022 eller 2023 vi spelade Sons of the Forest. Var det 2022? Pratat om det här i varje stream för att det är alltid... Alltså det är, tyvärr fyller ju hela live-chattar och kommentarer och allting. Men det är väl positivt också. Ja, just den här dörren, ja. Det är kul att så många som vill se det, men jag vet inte om jag är... Alltså det här, det är 7 år innan jag spelade det här igen, liksom. Jag vet inte om det har hänt tillräckligt mycket i Sons of the Forest. That's why. 2023, ja. Då har det inte gått ett år, eller nu kanske det har gått ett år sedan vi började spela. Kasta mig då!
Ja då! Jag behöver er inte mer, ni kan stanna där! Okej, det är någon som har glömt att slänga på telefonen där. Det ska vara två secrets kvar. Hello? Why are there blood there? Ja, oh, vad fan? Hej! Vad fan vill du? Vad fan gör du här? Kan du kasta upp mig här? Hello? Yes, not. Vad står, vad kollar vi på? What's going on? What's happening? I can't see. Vad tittar vi på? Okej, och sen upp här. Varför kan du inte... Så. Jag mår bra, munken. Hur mår du? What is... Oh, I'm going up here. Dante, du behöver inte spamma i chatten. Bara för att du spammar, det tänker jag inte svara. Har vi någon mod som är i YouTube-chatten? Jag trodde att Nightbot skulle ta bort när det var för mycket upprepningar. Let's go. Jag tror att du är där, Badanka. Jag la in många där en gång. Eller det kanske var för längre sen. Ändå. Jag tror jag skrev om dig i Discord-servern. Så att, kan inte alla bara skicka vad de har för YouTube-konto? Så kan jag lägga i. Här är en secret. Och så man kan hålla koll på i kommentarer och sånt också. Okej, så where... Åh, jävlar, det går två kablar uppåt. What does that mean? What's going on? Okej, where are you going? Where did they go? Where did the cables go? Go up the ladder. I did! I'm here! Wait. Do I want to go in here? Spaceship secret? Whoa! It was a big one! Ett, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio, elva, tolv, tretton. Är det att jag ska... Now I can get the secret ending. För att den visar där... Tvåan, det är bunkern där, va, som vi gick ner i. Så måste vi tillbaka dit sen då, eller? Är det, erkänna att det där det betyder, McVoid. Att om vi går tillbaka till bunkern... Alltså om vi spelar igen och går ner där så är det en secret ending. Eller så hamnar man väl där, jag vet inte. Men den tvåan som lyste där är i alla fall bunkern. Så som jag fattade det som. How do I open this? Like so. Hopp. Okay. Is there a hole somewhere? Ska vi bakåt då? Ah, I can go this way.
Och jag får så nice skäggväxt. Sluta. Titta, det står ju åt alla håll här för fan. Det är manligheten va som med till skägget. Är man tillräckligt man så får man skägg. Det är så alltså. Fan är det här? Ska jag dra av bubbelvattnet? Så. Kan vi öppna den här? Så. Was that it? Oh shit. Hello. And what is this? Can I open this? Ave Maria. Nice. How am I supposed to keep it open? Måste jag sätta igång igen eller? Chong bong. Ja ja. Hurry. I gotta be fast. Oh, I wasn't fast enough, but now I understand. Hello Supersaga. Ja, du har bara missat 3 timmar, men du kan kolla i fatt på Matti Mumvod sen. Som det kanske är någon som gör just nu och kollar på det här och säger det just nu och ni fattar ingenting, men de som kollar på det fattar just nu. Go! Grab it! We got it! And 3, 2, 1, bong! Shwoop! Oh, hello! I'm naked! It's a meatball over here. I'm gonna detach it. It's moving. What? Oh, now I am the meatball. I am a meatball. Okej. Okay. Jag tror nog att jag vill hälsa på er. Kan jag liksom... This thing here is mine. It's mine! Yay! I am gonna kill everyone for what you did to me. All right, let's go meatball! Jävlar vad det smäller. Det är lite svårt att kontrollera alla mina... Men alltså ben och armar och grejer. All my limbs are crazy. Åh, jävlar. Hallå, det här är för fan inte köttbullsanpassat. Hör du? Tror du att du kan hålla undan mig, eller? Tänk på att jag har 300 mer armar än vad du har. Bye bye. Running. I'm running very fast. Running. Whoa. Oh. Join me. Kan ni join? Oh, det kom en stol där. Nej, de kunde visst inte joina mig. Kan ni lyfta mig här borta kanske sen? Ska vi liksom ta oss hela vägen tillbaka? Jag kommer inte ihåg. Hello. I need some help over here. Hjälp en mykt. Lift me up. Ja då! Åh, fy fan vad äckligt det är. Det är lite obehagligt faktiskt. Ja, men det, visst påminner det lite om The Forest, ja. Hur de gjorde experiment som såg ut så här. Hello! Just passing through. See you later. Oj. Här förstörde någon i ert fina landskapsområde. Sorry. Going this way. Nu kommer vi upp här då. Behöver vi hjälp igen? Det kanske är från andra hållet. Ah, fan. Är det fake L22 eller äkta L22? Jag kan inte se om det är real or not. Jag vill ha den här. Jävlar vad det smäller. Ge hit den här. Jag måste ha den.
I gotta grab it. På YouTube var det. Kjellex. Kan jag nu hoppa? Nej, vänta. Jag kan inte hoppa. Jag måste putta den. Badanka things fake. Är du mod på YouTube, Badanka, eller? Oh. Hello! Oh. I will fix that. Vänta. Kan inte jag bara göra så här eller? Ja, det var fake. Det ser jag ju nu. Så. Now you are, Badank. I fix for you. Och L22 fake. Bara som ni vet. All right. Open the door. Squeeze through. Varför kommer jag inte igenom där då? Måste ta sats. Är det chefmannen eller? You thought you could be boss, but I'm the boss here. Magplask. How the hell am I supposed to reach that? Ja, då var man inne. Aha, we got it. Måste vi balansera den här pinnen. Okej. Sen tar vi den. Oh. We got this. Kom igen. Ja då. Vad fan vill ni? Rör inte mig. I'm not that kind of meatball. You should not eat me. Wait, jag kanske behöver den här. Stop trying to eat me. Jag tror så. Bang. Upp fort. Aha, jag kom upp. Elevator. Upp. Okej, vart ska vi någonstans? Det känns som att vi bara ramlar hela tiden. Aj. Det finns väldigt många ben att bryta här, känner jag rent spontant. Hur? Öppna här. Open this freaking door. Nej. Kan jag klättra? Nej, jag kan inte klättra där. Ja, öppna åt mig. Commodore Blind Armor Scary Maps. Yes. Bum. Go. Tack så mycket Kjellex för 120 bits. Ja, det hoppas jag verkligen. Jag har inte haft tid att kolla om det finns några nya Scary Maps though. But I will check it out. Go down. Aj. Okej. Okay. We got something over here. Where do I want this? Oh. Jag tar med mig den. Can I throw it? Aha. Aha. I get how it works. I'm smart. Vad är det för jävla magisk låda jag har? Veronica, vi börjar nog närma oss slutet här nu. Jag kan kolla så här. Det är några punkter kvar, men vi är nära slutet. Vänta, ska jag bränna mig eller ska lådan brännas? Ja, den ska brinna. Aj, satan. Ah, nej! De satte igång sprinklersarna. Okej. Okay. Can do it again. Okej. Okay. Kasta. Fuck. Okej. Okay. Det kan vara 3 timmar kvar av det här spelet om det fortsätter så här. Okej.
Och sen kasta. Fånga. Och sen kasta. Fånga. Oh, we need to combust the engine over here, I think. Run, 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 run. Alla bara kolla på mig. It's burning. Jag tappar mer och mer kroppsdelar. Och tjong. Yay. Öppnas där nu. Aj. Go, go, go. Jag har faktiskt signat upp mig på Early Access för Smite 2, så kanske gett den. Oh, shit. We keep on running. Hello? Can you? What? Jag måste nå dit. How? Det finns ingenting. Ah, här finns något att ta tag i. I got it. Tack så mycket, groppa. Jag har odlat det själv. Inte mycket green macaron. Jag minns inte exakt hur mycket, men... we'll be done soon. Och så ska vi kolla in där secret ending bara. Hur ska jag få... hit den där. Okej. Okay. Oh, jävlar. What the fuck? Upp. Men hooka fast den då. Jag svingar mig som fan. Jag är en köttbulle, Vilmar. Kör då. Hook it. Nice. Ja då. Nu kan vi komma ut där. Susses, det kommer nog ut antingen imorgon eller i övermorgon. Jag ska... Nej, men nej, det ska komma ut imorgon. Imorgon, Susses. Kan du på eftermiddagen så bör den finnas. Bam, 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 bam. Vad gör vi nu? Okej. Okay. Ja, det är två punkter. Vi har redan gått en punkt där, så det är absolut inte mycket kvar. För typ... 4 minuter sen kollade jag och då var det 3 pluppar. Ska ni ta den här eller? Åh, jävlar. Det var inte meningen. Varför hjälper de mig? Är ju frågan. Ah, I get it. I know how to do it. Åh! Oh. Där är jag. Ja, det gör jag, Vilmar. Okej, okay, kom igen. Kom igen. I got it. Så rakt upp. Svårt att träffa. Ja! Got it! Run! Nej, vad fan! Åh... Oh. Jag var för långsam. De testar hur smart jag är. Är det där de gör? Tydligen inte tillräckligt då. Men varför åkte den åt sidan? Den var inte ens vinklad så. Ja. Run! Yeah! I made it! Made it. Ge mig det där! Give it! I want it! Mine! Give it here! Vad fan håller ni på med? Ge den! Oh no. Well, now I'm a wet meatball. De tror att de kan hålla fast mig här. De vet inte vem jag är. De vet inte vad jag har möjlighet att göra. Jag har möjlighet att ta mig ut härifrån. Sådär ja.
Och inte annat så blir det på onsdagen, ja. Nicka Nors. Onsdag nästa vecka. Klockan 19.00. Om inget annat kommer upp. I am very moist meatball right now. Jag vet inte, följer jag efter fiskarna eller? I think so. We made it out alive. If you can call this alive. I'm a meatball. We're escaping! Jag ser ljuset! See the light! Whoop, whoop, whoop. Hallå? Okej. Okay. En till, ett till rull. We can break through. Wow. Nu ut i skogen. Oj! Oj! I'm rolling! Yes! We escaped. We escape that prison. We escape that prison. Kan vi ta oss ut? Eller är vi för evigt köttbulle? Jag kommer inte ihåg. Tar man sig ut eller är man köttbulle? Kan vi fortsätta vara köttbulle och hoppa i det vattnet? I don't know. I don't know. I died? Am I dead? Am I dead? Is this the end? This is the end. Da, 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 my friend. This is the end. Oj, oj, oj. Vem var det som sa att det skulle ta 4 timmar? Vem var det som sa att det skulle ta 4 timmar? Vi just nu har ju klarat spelet. Och enligt min inspelning, när jag började spela in, att vi började spela spelet, så har det gått 2 timmar och 57 minuter. Easy gaming. Yes, nu ska vi se secret engine. Ending. Ending in the bunker. Kan jag liksom... Måste vi se de här eller? Ungen är kvar i köttbullen. Händer det någonting efter eftertexten? Secret, ja, alltså jag kan inte säga secret ending. För då vill jag säga secret engine. Jag vet inte varför jag säger secret engine. Secret ending. Signa Kössler. Ja men det är, alltså det är ändå ett... Det är en trevlig upplevelse det här spelet. Eller trevlig kanske jag tar i, men det är liksom... Det är ett så simpelt spel. Det är inga avancerade kontroller. Du behöver inte läsa hur många tutorials som helst för att fatta hur du ska spela. Men... de bara jobbar på atmosfären och pusslerna med det de har. And I like it. Yes, Lego Brick, I'm still alive. Because I wanna see... The secret ending. Engine. Jag gillar järnjätten. Jag är så taggad på att få visa järnjätten för min son sen. När han förstår hur man kollar på film. Det kan vara en av de första filmerna som ska visa då. Okej, så. Och sen så kommer man bara tillbaka till början så börjar spelet om. Like so. Men, vi kan ju loada här nu. Nu ska vi se. Så, secret ending här. Ska det finnas en secret ending? Det här är slut och fan aldrig var kul alltså. Okej, vart var den här jävla bunkern nu då? Nu måste jag se den här secret ending. Åh, vad händer? Någonting händer. Jaha, det är den. Det var den. Jag fick tag i den. Jag trodde det hände någonting. Jag höll i grabba-knappen hela tiden. Oh, wait. Is it this thing? Hur ska jag veta? Är det något mer här nu som jag kan se? Jag tror jag måste göra det i rätt takt. Man måste ha en kombination. Det är ju någonting med vilken melodi det blir.
Hur? What? Vänta. Upp, ner. Vänta, det var skämt. How? Det måste ju... Hur ska jag veta vad kombinationen är då? Åh! Oh, I did it! Jag läste det McVoid skrev. Det var inte så att jag bara löste det, utan jag bara läste det som McVoid skrev, så kom jag in. Let's go! What the hell is this? Jag har inte... alltså jag har aldrig sett det här. Jag har inte ens sett det på... Alltså så här... Oh, here is a secret ending to the fucking game. Det har inte jag sett. Jag kan ingenting av det här. What is gonna happen? What does this mean? What is this? There's some yellow cables over there. What does this do? What? You were one of the people being controlled all along. You were just a test! What? När jag drog den där kontakten så slutade jag fungera. What? Jag hade ingen aning. Det här spelet blev helt plötsligt dubbelt så bra. McVoid. En applåd till McVoid i chatten. What the fuck? Jag trodde typ att han bara så här, åh, oh, äntligen det är över. Men det var liksom... He was controlled all along! Wow. Very, very good. Very, very good. Så tack ni som har kollat på Matti Mumvod. Det var första gången som jag hittade alla de där hemligheterna och vi fick se deras hemliga ändningen. Så tack ni som kollat på Matti Mumvod. Hoppas att ni gillar det och ni lämnar en kommentar och fortsätter att kolla på de här videorna. Alla i chatten säger hej då till er också. Hej då Matti Mumvod. Hej då.